mottagning av Khalili. Ska han avlossa skott igen? Han är hårt trängd. Oj, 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 oj. Vad gör Khalili där? Det där är rött kort alltså. Khalili slänger till här med alltså. Näve, och det har sett. Ja, det har sett sett av fjärdedomare och assisterande som meddelar detta nu. Ja, det är inte för snyggt, Ekberg. Alltså. Ekberg får nu instruktioner ifrån de som har sett det på sidan. Khalili kommer att få ett kort. Jag undrar vilken färg det är. Om de uppfattade det likadant som vi gjorde det, då kan det vara körigt. Han är fasthållen i första läget. Där syns det inte på den reprisen. Det blir gult kort på Khalili. Det blir gult kort på Khalili. Nu såg vi inte bilden där, men jag tycker nog att det hade kunnat vara. Du reagerade direkt i situationen. Se på hela sekvensen så blir han väldigt fasthållen i den här situationen. Han blir frustrerad, arg, irriterad just här för att det ska vara en frispark redan innan där, tycker jag, till honom. Och där kommer smällen, ser du den? Jag tycker den är tydlig. Det där är jag tror inte han träffar så mycket, men, den är där för att smälla ifrån. Den nu klappar de om varandra där. Albonos och Khalili diskuterar lite i efterhand. Men meningen med smällen är ju inte att göra sig loss ifrån uppvaktningen, utan det är för att dela ut en smäll. Det är en eftersläng helt enkelt. Där ska Khalili helt enkelt vara glad att han får vara kvar på banan.